Jag hoppas ni uttalar bra, ni som simultantolkar. Och det är viktigt faktiskt. Och ibland så kommer ni ringa, ni kanske har varit med om det, till myndigheter. Som min mamma gjorde då förut, så gäller det fortfarande. Man ringer till exempel sig försäkringskassa eller sin lärare eller någon. Och så ringer man, hallå, hej, ja, jag har det här ärendet. Och så förstår de inte vad du heter. Och då säger de så här till dig i Sverige. Ja, ursäkta, jag har svårt att förstå. Kan du bokstavera ditt namn? Och då så brukar min mamma, när hon var ny i Sverige, när hon säger bokstavera namn, då tänkte hon, ja, jag kan göra det. A, B, C, D, F, G. Hon bara, nej, jag menar, alltså, typ Ada, Adam, Erik, Niklas. Hon bara, hallå, jag känner ingen Adam, Erik, Niklas. Vad pratar du om? Så det kan vara svårt att förstå. Det är viktigt att man får veta det när man går i SFI-klassen. Så mamma, hon körde sitt eget. Hon sa så här, hon bara, okej, kompis, jag ska bokstavera. Min syster har ett ärende, hon heter Zeno. Är du beredd? Z som är Zulfi, E som är Eshref, N som är Nurula, U som är Yashar, O som är Osama, jalla ba, hej då! Hon körde sin egen version. Så det är motsvarighet, man får hitta namn, man får hitta lösningar. Det är viktigt att veta hur samhället fungerar. Och fick ni mycket presenter eftersom ni, har ni fått uppehållstillstånd? Mm. Fick du presenter utav några bekanta för att du hade fått? Mm. Men fick du någon present, blomma eller saker? Ingenting! Vad? Då ska du få utav mig. Och inte bara utav mig och alla som sitter här, speciellt de som är från England ska ge dig present. Nej, men jag tänkte så här. När vi flyttade så var det så att på 80-talet, och förutom vi till Tensa, då bodde väldigt många kurder. Så att då var det många som visste om hur det var. Så man hjälptes åt på ett annat sätt. Så alla kom med presenter till mamma och hon hade jättemycket paket. Och så öppnade hon ett paket. Och så såg hon att det var en elvisp. Hon bara, vad fin den är. Vad ska jag göra med den? Jag är ju gammal tradition, jag gillar att vispa med handen. Det bästa jag packar ihop den och ger till en annan kompis sen nästa gång den kommer till Sverige. Så hon packar ihop den och det går ett år. Och efter ett år så får vi besök från faktiskt Uppsala, en kurd från Uppsala. Och så öppnar hon paketet och hon ser att det är hennes elvisp som har kommit tillbaka till henne. Och säger, fy fan, min elvisp har varit på Sverige-turné och jag visste inte om det. Och så får man mycket så här, jag såg att det rea alla din och Mara på askan nu. Man får mycket choklad. Så alla gav det, så då sa hon så här, jag undrar hur många var de här chokladaskarna har gått innan de har kommit tillbaka till mig. Så ett tips, ta aldrig emot en chokladask utav en kurd, den kan vara äldre än din farfar. Och tips, ge aldrig en present du får till någon annan, för det kan vara någon annan som har fått uppehållstillstånd.